TV4, S nya besked om ersättaren till Leif GW Persson, efter orden i sändning, det finns bara. Leif GW Persson slutar på Nyhetsmorgon. Nu kommenterar TV4 och hans ersättare. Det finns bara en Leif GW, säger Hansson till Expressen. Det var under påskdagen som Leif GW Persson, 79, släppte nyhetsbomben i direktsändning. Han slutar på Nyhetsmorgon och TV4 efter 6 år. Beslutet hade han tagit för en tid sedan. Jag fyllde 79 år för några veckor sedan. Då fattade jag ett beslut att jag skulle ägna återstoden av min tid, i den mån jag kommer att få någon, till att skriva klart ett par böcker som har blivit liggande, säger Leif GW Persson i sändningen och förklarade att han också tänker tillbringa mer tid med barn och barnbarn. Den folkkäre författaren och kriminologen medger att det är med blandade känslor som han tar farväl från rutan. Både med tittarna, speciellt när vi haft olika uppfattningar om saker vilket har hänt, och det är då man lär sig saker. Och jag har trivts alldeles utomordentligt med min arbetsgivare. Vi skiljs som vänner. De har visat stor fördragsamhet med en snart 100-årig medarbetare, säger han i Nyhetsmorgon. Leif GW Persson tackas som i blommor i sändning. På TV4 kom beskedet delvis som en överraskning. I sändning kunde tittarna se hur programledaren Jenny Alvesjö var märkbart tagen på sängen av GWs plötsliga besked. Men bakom kulisserna hade GWs beslut vid det laget redan landat hos TV4-topparna. Leif har sagt ganska länge att han ska fortsätta tills han fyller 80. Nu blev det lite tidigare, säger Viveke Hansson, programdirektör för nyheter och samhälle på TV4, till Expressen. Hansson berättar att hon jobbat med GW i över 2 decennier, och medger att hans uttåg är känslosamt. Jag håller mycket av honom. TV4 om GW-ersättaren. Samtidigt som GW tackade för sig, funderade säkerligen många tittare vad som ska hända nu. Vem kommer ersätta GW, som delat med sig av sina kunskaper inom kriminologi varje söndag i Nyhetsmorgon i flera år? I sändningen tackades han av med en stor blomsterbukett av mångåriga kollegan Alversjö, samt kocken Erik Videgård och travprofilen Per Skoglund som också gästade studion denna påskdag. Nu väljer TV4 att kommentera GWs ersättare. Det finns bara en Leif GW, det går inte att ersätta honom. Hans popularitet handlar om så mycket mer än kriminologi, säger Viveka Hansson till Expressen.